Eva Fors, Nordenchef på Google Cloud. Du har ju varit keynote idag, dag 2 under CIR 17. Om det är någonting du vill att konferensdeltagarna tar med sig, vad är det? Det är egentligen 2 saker. Den ena är ju fokuset på laget. Alla bolag drivs och byggs av individer. Och se till att man bygger rätt lag och spenderar och investerar mycket tid i det. Det är ju egentligen 1, så att du får det bästa laget på plats. Och där pratar vi mycket om att du har ett lag med en hög grad av social empati, med en psykologisk trygghet och även att se till att alla får komma till tals. Det är ju ett fundament. Och den andra delen är att kasta de långa spjuten. Att våga, inte bara förfina, förädla, utan helt och hållet kasta långt och göra vad vi kallar för moonshot thinking. Disruptivt är ju egentligen vägen framåt. Varför känner du att det är viktigt? Varför är det viktigt för dig att vara på Sveriges innovationsriksdag 2017? Det är otroligt viktigt att släppa loss kraften i Sveriges nystartade bolag och att hitta den här öppna plattformen där företag, inkubatorer möts och där vi kan egentligen driva Sverige framåt. Så det här är ett jätteviktigt initiativ. 2018, om ett år, så är vi i modinkubatorn i Borås. Vad är ditt medskick till nästa års konferens? Det är ett väldigt, väldigt spännande valt ställe att vara på. För det är någonstans som vi ser hur teknologin har tagit enorma steg framåt, så är det just inom smarta textilier, med Internet of Things, med sensorer, med kläder som både kan vara moderna, snygga och otroligt funktionella. Så det ska verkligen bli spännande att se och följa hur det kommer att utvecklas. Sen tror jag att det är viktigt här att också ge ett litet medskick till alla våra, den offentliga sidan, till våra politiker, att säkerställa att nu har vi en tid på oss att förverkliga alla de idéerna och tankarna och initiativen. För det har ju varit en uppsjö av nya initiativ som har sjösats ifrån regeringens sida och ifrån offentlighetens sida. Att se till att de faktiskt växer upp och blommar. Det är ju något som jag skulle vilja se. Och sen självklart att det är en ännu större kraft i det svenska startup-livet. Det är ju det vi alla tittar efter.